Ja, god morgon allihopa och varmt välkomna till Timbro denna Arla morgontimme. Vi är som ni förhoppningsvis vet här för att lansera Johan Hjärtqvists nya bok Skandal eller succé, som faktiskt är den tredje så att säga produkten på äldreomsorgstemat som jag släpper här på Timbro välfärd på ganska kort tid. Det är en del i den fördjupade satsning som vi gör på äldreomsorgen under 2014. Johan är idéentreprenör för er som inte känner honom tidigare. Han är också grundare av konsultbyrån Health Consumer Powerhouse som nu har ganska många års erfarenhet av att jämföra Europas sjukvårdssystem. Och han är också något av en pionjär av att jämföra svenska kommuner. Jag tror att man kan säga att det var delvis på grund av Johans aktivism som SKL startade öppna jämförelser en gång i tiden. Så vi menar nog att Johan är väldigt väl lämpad för att göra just den här typen av bred granskning. Jag var intresserad av att titta lite närmare på om det är så att den svenska äldreomsorgen verkligen är så dålig som sitt rykte. Och jag tror att jag vågar påstå utan att avslöja för mycket att den är väsentligt bättre än sitt rykte. Att påstå att äldreomsorgen är mer av en succé än en skandal är ju att sticka ut hakan en del i dagens samhällsklimat. Bilden har ju blivit väldigt effektivt satt av att ungefär det enda som är värre än att dö är att hamna på ett äldreboende. Och allra särskilt ifall det är så att det råkar vara drivet av ett riskkapitalbolag. Det här tror vi är ett problem, inte bara för den svenska debatten på kort sikt, utan också ett problem om man på allvar vill göra någonting åt de verkliga problem som äldreomsorgen dras med. Därför så menar vi också att det är viktigt att ha just den här ansatsen som Johan försöker ha i sin utmärkta bok, nämligen att det är rätt meningslöst att blicka tillbaka på någon slags äldreomsorgens utopia, som vi nog vill mena aldrig har funnits. Min förhoppning idag är ändå att vi inte ska fastna i en diskussion om äldreomsorgen just nu är fantastisk eller bara helt kass, utan att vi ska försöka lyfta blicken på ett sätt som vi ser ganska lite av i den politiska debatten. Och både vara riktigt principiella kring hur vi vill att välfärden ska vara organiserad och finansierad i framtiden, men också gå in på praktiska lösningar, att försöka bli lite konkreta för en gångs skull. Och med oss för att göra det så har vi inte bara Johan, utan vi har även med oss en mycket duktig panel. Vi har Joa Bergold som är utredare på LO med ansvar för välfärdsfrågor och jämställdhet. Och vi har också med oss Malin Appelgren som har ett lite mer praktiskt perspektiv som vice vd från Silverlife, som är ett företag som ägnar sig åt nya typer av välfärdslösningar med seniorboenden. Som dessutom har lång erfarenhet av att jobba praktiskt med äldreomsorg som kommunalråd för just äldreomsorg i Solna för Kristdemokraterna. Så varmt välkomna. Jag tror att det här kommer bli en utmärkt bra diskussion. Och Johan, nu får du gärna börja. Tack Karin och välkomna alla besökare från mig också. Det finns ett antal anledningar att fördjupa sig i det här området. Karin har berört ett par och för mig har det varit centralt att försöka lyfta fram vad vi kan kalla ett systemperspektiv. Det här är en bransch, sektor, verksamhet som omsätter ungefär 100 miljarder. Engagerar ungefär 200 000 medarbetare som ger hjälp och service, omvårdnad till en kvarts miljon äldre svenskar. Och det här är en väldigt central del av ett välfärdssystem kan man säga. Och hur det fungerar, är det en katastrof, håller på att falla samman, är det lågprioriterat, vanskött? Eller finns det en hel del att bygga vidare på? Finns det en hel del framgångsrika lösningar som har successivt anpassats här? Och det tycker jag saknas en diskussion om fullständigt egentligen i Sverige. Vi har bara en diskussion om ett par frågor på det här området. Economist har på sitt sedvanligt lätt ironiska sätt nalkats det här i förra veckans nummer tror jag, som ni kanske sett en del av er. Och de här frågorna diskuteras ju mycket runt om i Europa, OECD, EU-kommissionen och så vidare. Engagerar sig allt mer i det här som man ser det som en strategisk fråga för Europa, hur man kan ta hand om de äldre och inte bara äldreomsorgen, det är pensioner och förhållanden på arbetsmarknaden och så vidare också. Men när det gäller äldreomsorgen så råder ju egentligen en fullständig tystnad. Conspiracy of silence skulle jag säga, inte minst inför valet nu. Det är ett parti, det vill säga vänstern, som ju driver frågan, en begränsad fråga, det vill säga vinstförbud.
för välfärdsföretag, men i övrigt så finns egentligen ingen som säger någonting. Och det är naturligtvis väldigt olyckligt, för att det borde finnas ett antal frågor som är av största vikt. En gemensam verklighetsbeskrivning, jag kommer strax in på olika komponenter i detta. Det kan inte samtidigt vara så att vi håller på att bygga upp någon slags gulagarkipelag för gamla som finns de som påstått, och att vi, som en hel del internationella bedömningar tyder på, är bäst i Europa, kanske bäst i världen på det här. Den svenska strategin, som jag också återkommer till, med kvarboendeprincip etc. etc., borde naturligtvis kunna utvärderas. För precis som Karin sa, för ett framtida utvecklingsarbete här, olika typer av reformer, så är det ju väldigt viktigt att vara klar över det. Har det här varit ganska framgångsrikt? Är det någonting man kan bygga vidare på, eller behöver man göra en radikal förändring? Det jag kallar den verkliga vårdskandalen, som överhuvudtaget inte diskuteras, det är ju att det finns väldigt stora skillnader mellan hur kommunerna hanterar det här. Och det saknas en best practice, kan vi säga, jämfört med sjukvården. Det finns inte någon i något enhetligt sätt att arbeta med äldreomsorg. Det gör också att vi har väldigt olika kostnader, till exempel. Jag har, bara för att ta ett exempel, så Danderyd betalar 946 000 kronor i genomsnitt för en plats i ett äldreboende, medan grannen Täby betalar 713 000 kronor. Vi ser landet runt stora skillnader, kanske ungefär 1-2, mellan vad man sätter in i äldreomsorg och vad man får ut. Det finns alltså egentligen ingen relation alls mellan kostnad och leverans, och det borde vara konfunderande och oroande för många, men det tycks inte vara så. ICA-konsumsyndromet kallar jag lite skämtsamt att nya aktörer, privata entreprenörer, har visat att det går att leverera ungefär en äldreomsorg som är jämförbar enligt Socialstyrelsens och andras utvärderingar med vad egenregin levererar. Ändå har man en vinstmarginal. Hur man använder vinstmarginalen är en annan diskussion. Vad jag är ute efter är att visa på att det finns uppenbarligen en marginal för att rationalisera, effektivisera, få ut mer värde för pengarna. Den diskussionen saknas egentligen också helt. Den konstruktiva ansatsen, när en framgångsrik aktör på vilken marknad som helst ser att någon annan, en konkurrent, levererar bra tjänster till lägre kostnad och effektivare, så är det ju allmänt så att man försöker lära sig, man försöker ta reda på hur gör den här framgångsrika aktören, hur kan vi implementera de här lösningarna. Den mindre framgångsrika eller mindre konstruktiva sättet är ju det som vi ser prov på i äldreomsorgen, nämligen att ropa förbud. De här är så framgångsrika så de borde förbjudas istället för att lära sig av dem. Morgondagens utmaningar är naturligtvis hur kan vi möta inte bara fler äldre utan också äldre med helt andra värderingar som kommer att vara mycket mer krävande. Istället har vi, tycker jag, en väldigt beklaglig och usel diskussion på det här taget. Det finns naturligtvis seriösa element i den också, men väldigt ofta så är det populism och lättja, tycker jag, som präglar diskussionen. Om vi ser på ett par svenska framgångskomponenter som är byggstenar, grundstenar i den svenska modellen, om vi får använda det uttrycket, svenska systemet, så är det ju att man kan kombinera hög kvinnlig förvärvsverksamhet med också en betydande satsning av resurser. Ni ser på den nedre skalan att Sverige ligger i topp tillsammans med Nederländerna när det gäller att använda ekonomiska resurser, 3-3,5% ungefär av BNP, för äldreomsorg. Här ser inte NL, Nederländerna i mitten där, ser inte ut att använda så mycket, men det här beror på att det här är offentliga resurser. Det finns ju också mycket privata försäkringslösningar i Holland och en del andra av de här länderna. Ni ser också Sverige uppe till höger, hög kvinnlig förvärvsfrekvens bland inte minst äldre kvinnor, skiljer sig väldigt mycket från kontinentaleuropa, större delen av Europa, den här klumpen ner till vänster där. Och det här tycker jag dementerar påståendet att det här är någon svensk äldreomsorg eller bristen på omsorg har skapat någon slags kvinnofälla. Är det så är den oerhört mycket värre uppenbarligen i Litauen, i Tjeckien, eller Frankrike eller Tyskland och så vidare.
Sen finns det betydande frivilliginsatser eller oavlönade insatser i svensk äldreomsorg också som jag strax kommer till. Men det här är en del av en svensk särställning kan vi säga. Det här är bara utdrag, jag redovisar ju det här närmare i boken naturligtvis. OECD-data, jag bara har lagt in många pilar för att peka på ett par saker som är remarkabla, inte bara då hur mycket stor BNP-andel man använder i Sverige för det här, där vi ligger då som sagt med Holland i topp, långt över ungefär dubbelt så mycket som OECD i snitt, utan också om ni ser på de två sista styckena där, så har vi alltså i högsta andelen anställda omsorgsarbetare eller vårdare, vad vi vill kalla det, äldreomsorgen i Sverige, hela OECD-området. Alltså en professionalisering, människor har betalt för att de utför arbetet jämfört med mycket större frivilliginsatser i andra delar av världen. Och ni ser också att vi har i Sverige har flest eller störst kapacitet att ta hand om gamla människor på vad man kallar institution här, äldreboende alltså. Det pågår ju en diskussion om att man råkar nedrustar äldreboenden och att ingen snart får plats. Här framgår att det är, Sverige ligger i topp när det gäller att resurser för äldreboende. De här siffrorna säger ju inte, de säger att Sverige har en särställning jämfört med de flesta andra länder. De säger däremot inte, ger ju inte svar på frågan, är det här tillräckligt bra? Vilket är en annan diskussion. Vi kan vara mycket bättre än många andra länder, men det behöver inte innebära att vi är nöjda så att säga i Sverige eller att det här är tillräckligt bra. Kan man då på något sätt avgöra hur pass bra det fungerar i Sverige? Ja, jag tycker nog det. Alltså om vi bortser nu från de internationella jämförelserna. Det har ju kommit fram nu på bara senare år allt fler undersökningar, faktabaserade kan vi säga. En del också intervjuer naturligtvis med omsorgstagarna eller brukarna om man så vill. De här tillsammans tycker jag mäter då ett hundratal indikatorer ungefär. Och det är frågan det är hur man trivs, vilken kontroll man har över sin situation i äldreomsorgen. Om man känner oro etc. etc. Och det är också mer databaserade. Det här är ju mer, speglar ju vad den äldre personen själv tycker, men också vad anhöriga tycker. Men det finns också en mängd statistik, regelbundna undersökningar om läkemedelsförskrivningar och om man tvingas man dö ensam för att ta slutstadiet, eller kan man räkna med att det finns någon vid ens sida, fallolyckor har man tillgång till, vilket är intressant tycker jag. Numera med att man också har man tillgång till gym på äldreboendet. Och har man tillgång till bredband till exempel, den typen av mätningar som indikerar ändå en ganska betydande ambition. De här tillsammans väldigt förenklat visar att man närmar sig en måluppfyllelse. Resultaten förbättras generellt varje år. Varierar, allt är inte bra naturligtvis, det finns svagheter, möjligheten till utevistelse etc. etc. Men det här visar, det pågår numera ett ganska metodiskt utvecklings- och förbättringsarbete, och jag skulle vilja säga att det här visar ändå att man är väldigt mycket närmare succé än skandal. Dagens svenska modell, väldigt hastigt. Började på 50-talet, avstamp i välfärdsstatens paternalism kan man säga. Successivt har man ju fått mer fokus på individen. Men det är ju fortfarande mycket av politiserat kommunalt monopol när det gäller finansieringen, men också fortfarande i stor utsträckning när det gäller produktionen. Även om det skett där, som vi vet, en förskjutning. Avsaknad av best practice, svaga rättigheter är ett problem. Det vill säga att man, det här är ju en ransonerad tjänst och det innebär att det behöver ett prövningsförfarande. Kan Agda och Martin få del av de här tjänsterna?
Det är svårt att då verkligen veta, kommer man att, det görs en behovsbedömning, vad behöver man för stöd? Kommer det här verkligen sedan att levereras av kommunen? Det är föremål för ett antal rättsliga prövningar hela tiden som pågår. Och det är alltså en ganska svag rättighetsposition fortfarande för den enskilda som kommer att behöva ses över. Det finns en utredning som blir tillsatt för att diskutera detta. Kvarboendet är då en nationell strategi, en del av det här som man kan se som en framgångsfaktor, men med vissa frågetecken naturligtvis. Man satsar på att ge omfattande stöd som gör att människor kan bo kvar hemma. Och situationen är ju den kombination med kombination av förbättrad äldrehälsa och de här stödinsatserna att nästan hälften av alla 90-åringar som bor hemma behöver inte ens hemtjänst eller har inte ens hemtjänst. Det är utesluten att en del skulle vilja ha det men inte har fått eller har brytt sig om att ansöka eller klarar sig med ruttjänster, anhörigstöd och så vidare. Det finns finns en bred palett kan man säga av stödfunktioner som gör att man kan bo hemma och det rör sig allt som bidrag för att bygga om lägenheten, ta bort trösklar och så vidare. Till färdtjänst och fixartjänster där man utan behovsprövning kan få insatser, matlagning, matlåda i hemmet och så vidare. Trygghetslarm och allt detta beskrivs närmare i boken. Anhöriginsatserna är självklart väldigt viktiga. Det är de i Sverige, det är de internationellt, kanske i ännu större utsträckning. Och det är ett samspel som inte är okomplicerat men, och som jag också diskuterar närmare. Särskilda boendet är en internationellt ganska hög tröskel för att få plats på äldreboende sannolikt. De flesta när man väl får det är så pass sjuka, ofta multisjuka, växande andel har demenssjukdomar och så vidare. Det är en ganska kort boendetid för de flesta. Och som jag sa, standarden stiger påtagligt i äldreboende, både när det gäller tjänster och utrustning och miljöer och så vidare. Och som sagt, dokumentationen har på senare år förbättrats väsentligt och det gör att man har en helt annan möjlighet idag att uttala sig om hur äldreomsorgen fungerar. Om man tar sig orkar så att säga, och är intresserad av att gå in och titta på de här siffrorna. Det här är ju naturligtvis en förklaring också till att vi har en del av den diskussion vi har idag. Idag kan man belysa hur många som drabbas av fallolyckor eller som inte får omprövning av sin läkemedelsförskrivning och så vidare. För 5 eller 10 år sedan visste vi inget om det. På 80-talet då ju en del, många fortfarande tycks tro att det var något äldreomsorgen fungerade väldigt bra. Hade man ingen aning om detta skulle jag vilja säga. Och det gjorde att det gick inte att slå ner på olika typer av skandaler och säga hur kommer det sig att Greta inte på 2 år har fått omprövning av sina läkemedel. Idag vet vi detta mycket väl och man kan ju då tolka det som att det blivit sämre. Jag skulle vilja säga att det har blivit väldigt mycket bättre så att vi idag vet vi vad som händer i mycket större utsträckning och man kan göra någonting åt det. Men de framgångar som jag ändå tycker är alldeles påtagliga säger ju lite om hur man kan bemöta hantera framtidens utmaningar och vad jag går in på för resonemang där det är ju att man måste ha mycket mer av erfarenhetsbaserade verksamhet och kvalitetssäkring. Alltså jag tror att man kan inte tillåta kommunerna att arbeta som man gör idag, det vill säga att det som fungerar i Alingsås fungerar absolut inte i Överkalix och det som fungerar bra i Täby är otänkbart i Motala och vice versa. Alla vill uppfinna hjulet själva och så vidare och här finns väldigt mycket att vinna i form av mer omsorg för pengar och bättre kvalitet. Säkrare leverans för de äldre om man arbetar mer metodiskt. Man kan väl säga att man öppnar jämförelsen är ett sätt att röra sig ditåt men det behöver göras mycket mer. Jag tror inte att resurserna, och det utvecklar jag det resonemanget i boken naturligtvis, resurserna kommer att räcka för att hantera eller klara en god äldreomsorg åt betydligt fler. Inte minst 40-talister som om 10-20 år kommer att efterfråga de här tjänsterna. Men också de mycket högre förväntningar som vi, eftersom jag tillhör 40-talisterna, kommer att ha på den här verksamheten. Vi kommer att kräva en individualisering på ett helt annat sätt. Olika typer av anpassningar som kommer att kosta pengar. Jag tror att det kommer att krävas fler finansieringskällor än blandfinansiering. Man kan tänka sig äldre omsorgsförsäkringar av olika slag. En nationell äldrevoucher kanske som gör
vilket ju finns i ett antal länder, gör att den enskilde får större handlingsfrihet. Det här kommer att bli kontroversiellt naturligtvis. Det kommer att behövas en grundnivå, en garanterad standard så att säga. Men sen kommer man också behöva kunna göra tillval för att svara mot den enskildes, den individens behov och önskemål. Och detta kommer ju leda till att det blir skillnader. Det ska vi inte sticka under stol med. Flexiblare boendelösningar, man kommer inte att godta tror jag om en 10-20 år. De krävande 40-talisterna och andra, att man förvägras en hel del tjänster. Alltså du ska bo kvar hemma och du får komma in på någon slags boende. Man kommer att vilja ha mer integrerade lösningar som man själv kan ha inflytande över. Och sist men inte minst så ser jag ju att det är ett värde i att man blir faktiskt kund i äldreomsorgen. Det är ju kontroversiellt också. Många som ogillar detta. Men jag är ju mycket hellre kund än jag är brukare eller tagare eller nyttjare eller vad det är för någonting. Som antyder en mycket diffusare roll liksom gentemot omvärlden. Det kommer att krävas mycket mer av guidelösningar, certifieringar. Jag vill naturligtvis som användare eller kund på ett begripligt sätt kunna veta att det här är ett säkert äldreboende. De här levererar bra äldreomsorg eller utlandsvård eller vad det är för någonting. Och det kommer att behövas begripliga kvalitetssystem, certifiering och så vidare som man inte behöver sitta och gå in på några hemsidor hos SKL för att begripa. Utan det här måste naturligtvis finnas som för hotell och resebyråer och mycket annat, någon slags begriplig lösning. Det här tror jag kommer att med avstamp då i dagens system en vidare utveckling för att svara mot morgondagens krav. Men jag menar att en saklig analys som jag försökt göra i min bok visar att svensk äldreomsorg är väsentligt mycket närmare succé eller en framgångsrikt ändamålsenligt system som tillgodoser viktiga behov än skandal, förfall, elände, gulag. Ja. Så att, det är väl ungefär det jag försöker visa. Tack snälla Johan. Jag ska strax släppa in Joa. Jag tänkte bara ställa en fråga. Nu, eftersom du ändå har sån erfarenhet av att titta på andra europeiska system, är det något särskilt land i vårt närområde som du tycker att vi kan inspireras av särskilt? Som ofta när det gäller vård och omvårdnadslösningar är ju Nederländerna väldigt intressant. De har ju då ett ganska annorlunda system. De har sjukvården har de ju en framgångsrik obligatorisk privat sjukförsäkringslösning. På äldreomsorgsområdet så har de ju dels betydligt fler olika typer av privata försäkringslösningar. Sen har de också en mycket stor aktiv ideell sektor. Alltså väldigt många religiöst baserade organisationer och så vidare. Så att, det är då ganska, det är lite annorlunda miljö kan man säga än i Sverige. Danmark är också intressant. Som ju har då en annan strategi kan man säga som är mer generösa med boendelösningar till exempel. Alltså, så att det finns flera i omvärlden som är intressanta. Det man ser på i många kontinentaleuropeiska länder, Frankrike, Tyskland, delar av Italien, Österrike och så vidare, det är ju det här vouchersystemet där man alltså det blir möjligt att få en kontantersättning och den kan man sedan disponera på olika sätt då, för att hyra eller hitta, betala vårdgivare och så vidare. Så att det är då i allmänhet på en lägre nivå, så det är inte väldigt mycket pengar. Alltså det täcker inte Danderyds 946 000 i äldreboendekostnader. Alltså det är inte alls så, men det ger en större handlingsfrihet kan man säga. Det är mindre paternalistiskt, det är mindre att kommunen säger att så här ska det vara, utan det är mer att här har du en viss påse pengar som du kan använda efter eget gottfinnande kan man säga. Mm. Så att, det finns en hel del intressant att lära av. Men jag tycker som sagt också att det finns tydliga kvaliteter i svenska systemet som kan vidareutvecklas. Så att, Tack så mycket. Om ni båda vill komma upp nu så får Joa börja kommentera. Vill du ha mig kvar? Ja, här, kan eller? Ha. Ja. Berätta mina saker. Så, får jag ta ordet? Hej, Joa Berghult heter jag och jobbar som utredare på LO, som Karin sa.
Anledningen till att just jag står här idag tror jag är för att LO sedan 2012 har en välfärdspolitisk utredning som kom med en rapport för drygt ett år sedan som i alla fall vi upplever satte ganska mycket fart på diskussionen. LO-kongressen fick i uppdrag att införa, LO-kongressen gav LO i uppdrag att ta fram ett förslag för att införa en non-profit-princip i välfärden. Så det jobbade vi intensivt med under ett halvår drygt. Stora diskussioner såklart, och under den här perioden så satte diskussionen igång väldigt mycket. Vad LO landade i och LO-styrelsen landade i var ett förslag om en begränsad möjlighet till vinstuttag, men som ofta kommer bort i debatten, att den här typen av lagstiftning som vi föreslog skulle kompletteras med så kallade driftsavtal, det vill säga att ha en öppenhet och vara en pragmatisk ingång till att titta på vad finns det för behov, hur kan vi hitta de bästa lokala lösningar för de här olika typerna av välfärdsområdena. Jag är jätteglad. Just det, ska jag säga också att nu vad vi håller på med just nu är faktiskt ett handlingsprogram just för omsorgstjänsterna som vi kommer att presentera senare här i vår sommar. Framförallt äldreomsorgen är en viktig del, men vi tittar också på barnomsorgen, för det har ju skett vissa gemensamma förändringar, vissa institutionella förändringar och reformer som har införts med den regeringen sedan 2006, RUT-avdraget, införandet av barnomsorgspeng, vårdnadsbidraget, en typisk cash for care-reform då som man införde. Så vi kan se att det finns likheter i vilka system man vill införa. Sen ser verksamheterna och förutsättningarna väldigt olika ut i de här branscherna. Jag är väldigt glad att jag får vara här, och inte minst för att det gav mig en anledning att sätta mig ner och läsa ordentligt Johans bok, som jag skulle ha läst ändå, men nu fick jag ägna lite mer intensiv arbetstid åt det. Äldreomsorgen är central på så många sätt. Den handlar om, det är som en bransch som, liksom, som knyter an till oss på, som båda handlar om så att säga, samhällsekonomisk effektivitet, det som du tog upp, den fina grafen här med medelålders kvinnor, förvärvsfrekvensen bland medelålders kvinnor till exempel. Alltså de här offentligt finansierade tjänsterna som är en väldigt, väldigt viktig del i en svensk modell, både som välfärdsmodell men också en arbetsmarknadsmodell, där det som utmärker Sverige till skillnad från Spanien och Italien är ju att, så att säga, att vi har en väldigt hög förvärvsfrekvens bland kvinnor oavsett utbildningsbakgrund. Det är inte bara de som så att säga, har en lön som gör det möjligt att betala de 10, 15, 20 000 i månaden som barnomsorg kan kosta till exempel, som kan gå ut i arbete, utan det finns, alltså, de offentligt subventionerade tjänsterna har varit en väldigt, väldigt viktig del i det LO har som en central utgångspunkt för vad som är en effektiv svensk modell, att vi faktiskt ska kunna ha ett välfärdssamhälle som gör att alla som kan ska försörja sig själva helt enkelt, finnas med i arbetskraften. Så att det handlar om just äldreomsorgen som en del av det här målet om en hög och jämn sysselsättning. Såklart äldreomsorgen som en del av de välfärdspolitiska mål som vi har, som handlar såklart om den egna välfärden, att vi kan må bra på ålderns höst, att vi inte ska vara rädda för att dö eller när den tiden kommer. Men det handlar också om att vi ser att en gemensamt finansierad och en högkvalitativ välfärd har en samhällsekonomisk funktion som faktiskt bidrar till den här välfungerade arbetsmarknaden. Så att de två delarna hänger väldigt, väldigt tydligt ihop i äldreomsorgen. Vi har diskuterat det, varit vana att prata om det i termer av barnomsorg, men de senaste åren så har
äldreomsorgen kommit in. Och sen också, så jag som jämställdhetspolitiskt ansvarig, så ser jag också att äldreomsorgen har helt klart bäring på de jämställdhetspolitiska mål vi har. Så det finns en särskild liksom, köns- och jämställdhetsdimension i det här. Som sagt, jag är väldigt glad att ha fått läsa den, och jag ser att den här boken har många styrkor som en del av den debatt som vi finns i. Det är en ambitiös, i ordets bästa bemärkelse. Den är kunnig och den är problematiserande. Du säger som här i din inledning, och som du också skriver i boken, att du har en ambition att gå bortom rubrikerna, gå bortom den här skandalprosan på något vis. Och med all rätt, säger jag. Jag som är glad att vi har drivit debatten, att LO har varit med och drivit debatten mot en mer vinstkritiskt, men också jag tycker att det är väldigt viktigt att vi som precis tittar bortanför den enskilda, så att säga, vinsten som ensaksfråga. Utan för mig handlar det väldigt mycket om att faktiskt flytta debatten framåt mot att titta på med vilken typ av mål och organisering och driftsformer i viss mån påverkar, leder bäst till de mål som vi sätter upp. Så att gå in och titta, det är ett mål i sig att faktiskt röra sig bortom den här väldigt dikotoma debatten och rubrikskräcken. Den andra styrkan som jag ser med boken är att den är väldigt tydlig. När jag läser den så får jag en väldigt tydlig bild av vilka reformer, vilken utveckling som du ser, förutom att den är väldigt lätt läst också. Men alltså, vilka verktyg och processer vill vi driva framåt? Och det går in på det som jag ser att det är en av den som största styrkan, eller en av de största styrkorna, det är att den här boken är visionär. Den vill någonting. Den har en väldigt, väldigt tydlig bild av hur det bör se ut om 30 år. Vart vi ska, säger jag vi nu. Nu ställer jag mig i din kostym här. Hur vi kommer dit. Vad krävs för att nå det mål som Timbro ställer upp? Och det räds inte heller att peka på behovet av ett radikal systemskifte. Och som opinionsbildare är ju det alltid, från min sida då, är det alltid tacksamt när någon tar bladet från munnen och faktiskt säger att nej, men vi ska inte ha mer av samma, fast ändå lite, kanske lite annorlunda, men det gör inte, det är bara lite små saker. Utan här är den tydliga bilden av att vi behöver ett rejält systemskifte för, ja, som jag hör dig säga, för att klara finansieringen, men också för att nå andra typer av värdemål. Och det är en stor tillgång med en sån bok i en politisk debatt som generellt är väldigt, väldigt närsynt. Som inte vågar gå ett steg från varandra. Den debatten är polemisk, lätt polemisk men inte visionär. Så det kan jag säga. Jag blev inspirerad när jag läste boken för att den ger också en spark i röven åt en vänster som faktiskt inte kan vara reaktiv utan måste formulera svar. Om vi bara tänker på diskussionen idag, jag ska försöka prata så länge, men det är att det har ju hänt någonting. Och det märker Timbro, det märker hela högern, att vi har en vänstervåg idag som faktiskt mycket, mycket tydligare formulerar kritiken. Den här idén om att valfrihet och marknad löser alla problem, kan skapa rättvisa, jämlikhet, det som vi definierar som samhällspolitiska mål. Det har ju påverkat. Det kom som en chock 2011 när konkurrensens konsekvenser kom. Sen har det drivit på både opinionen och debatten, men också politiken i viss mån. Men kanske på ett lite struttigt sätt. Så där. Man vet inte riktigt var man har sin långsiktighet. Jag ser det som att vi befinner oss nu i ett paradigmskifte.
vi börjar diskutera nya lösningar. Andra delar av debattörer kommer in och börjar fundera över hur vill vi agera i framtiden. Och därför, om jag då får gå in på det som jag kan uppleva som en svaghet i boken, förvånade mig lite grann att jag tycker ändå att boken landar i tillbaka i den här ganska dikotoma delen av att allting är, alltså så att säga, offentlig styrning eller offentlig verksamhet präglas alltid av paternalism eller att det är institutionsvård och den här ganska negativa synen på offentliga verksamheter och offentlig vård. För jag tycker att det är en del av den här samma polemik som vi lätt handlar i. Istället så hoppas jag att vi kan titta på det här. Ja, men jag vet att det inte är så att det inte sker någon innovation och förändring och kvalitetsförbättring i offentlig verksamhet. Vad vi behöver göra är att gå vidare med att titta på hur kan vi utveckla en omsorg med gott innehåll, god likvärdighet och en hög nivå generellt inom alla typer av verksamheter. Kort bara då. Det jag saknade också, och som jag tror att är en otroligt viktig del, är ju just personalens, alltså hur, det är liksom den mjukvaran som finns i omsorgen. Personalens möjligheter, de anställdas möjligheter att agera och få vara så professionella. Branschen har professionaliserats till stor del, ramarna runt omkring det. Hur ger vi utrymme för omsorgspersonal att få faktiskt vara så professionella som man kan i relation till, ja, eftersom omsorgen är så relationell, utan att styras av den här korta tidsspann, gå med sin mobiltelefon, kasta in, alltså den här väldigt stora detaljstyrningen. Och också att det handlar om anställningsvillkor, förlåt, anställningsvillkor, heltiderna, de delarna är otroligt viktiga. Men det som är då liksom det som är det största som vi såklart reagerar på, det är ju det här det systemskifte som vi föreslår, som vi tror, alltså en välfärdbas och en välfärdvipp som jag ser är konsekvensen av en sån här låg, alltså en nationell äldreomsorgspeng eller vad vi kallar det, och sen att köpa till. Jag ser att den här debatten förs väldigt mycket utifrån ett 40-talistperspektiv. En generation som är van vid att få gå ut i jobb snabbt, som haft goda anställningsvillkor, heltid tjänat ganska bra och nu har en ganska väl fungerande ekonomi, har de här privatekonomiska möjligheterna. Jag tycker när vi ska vara visionära att vi ska tänka på hur ser äldreomsorgen ut om 30 år, 40 år för en befolkning som har befunnit sig ganska länge då på en mycket polariserad arbetsmarknad med sina timvikariat. Vi kommer ha en mycket, mycket större andel av befolkningen som lever under ganska hårda ekonomiska villkor. Hur vill vi att äldreomsorgen ska se ut för dem då? Tack Johan. Tack, förlåt. Bra. Då går vi raskt över till Malin. Ja, jag pratar fort. Jo, alltså jag måste säga att jag välkomnade verkligen den här boken. Och det är ju så att dels så har jag som sagt en bakgrund som politiker. Och det jag kan känna i din bok, det är den här frustrationen som jag själv ofta har känt över att vi pratar så lite om de utmaningar vi står inför. Men det som du gör så bra här, det är att det blir lätt en polarisering. Och det tror jag det blir när politiken ligger i mitten och det är ganska tätt mellan blocken, så är det ingen som vågar riktigt sticka ut. Och då blir det så här att om man vågar inte kritisera äldreomsorgen, därför att då kommer oppositionen direkt säga, ja men vad var det vi sa, det är usel och eländighet och så, men om ni bara röstar på oss så kommer vi ordna allting. Och så här enkelt är det inte. Och den andra sidan hamnar då lätt i försvar, det är där vi lite hamnat idag. Man säger, svensk äldreomsorg är bäst i världen, inga bekymmer. Och så får vi aldrig den vitala diskussionen om äldreomsorgen, hur den verkligen är. Och det tycker jag du beskriver så bra här. Det är den bästa äldreomsorgen som Sverige någonsin har haft, det vågar jag verkligen påstå. Kommandoran och 16-mannasalar i långvården och sådär, det är ett minneblott. Svensk äldreomsorg är otroligt bra. Det betyder ju inte att alla får det de upplever i sina behov och önskemål tillgodosedda.
Och där ska man komma ihåg att behoven, det är ju, vem är det som definierar behoven? Ja, så som systemet är idag så är det ju inte du som enskild som definierar dina behov. Du får vara med i samtalet om dina behov. Men det är en professionell biståndsbedömare som talar om vilka behov du har och tillgodoser det. Och då kan man ju säga så här, om jag går ut och tittar på svensk äldreomsorg så tycker jag att den är väldigt, överlag väldigt bra. Den levererar precis det socialtjänstlagen säger att den ska leverera. En skälig levnadsnivå. Det är vad man lever upp till. Och då kan man fråga sig, är det här rimligt? Och det är det jag tycker du tar upp här. Det finns ändå en frustration med äldreomsorgen trots att den är så bra. Och den tror jag ligger i just detta. Att vi, är det rimligt att tro att vi alla kommer vara nöjda med att ha en viss nivå som någon annan talar om för oss? Det här är vad du har och det här är vad du kommer att få. Det är skälig levnadsnivå, det är dusch en gång i veckan, det är promenad två gånger i veckan. Det är rimligt och det ska du vara nöjd med. Jag tror att det är orimligt. Och det som du tar upp här i den här boken, och varför det är så viktigt, det är för att vi vet att andelen äldre ökar otroligt i förhållande till andelen arbetskraft, som är arbetsför så att säga, andel arbetade timmar. Och det i sig är en utmaning med demografin. Och sen ökar också förväntningarna. Precis som det gör på vår tv-utrustning och våra hem och vår bil och allting, så vill vi ha en ökad standard. Och den kommer ju även i äldreomsorgen. Och den har vi överhuvudtaget inte närmat oss hur vi ska lösa. Till skillnad från Johan då, så tror jag inte alls att vi kommer kunna få utforma ett system. Jag tror att det är en utopisk tanke att man ska kunna utforma ett offentligt system som ser likadant ut för alla och där alla då ska känna, oh, jag fick det precis som jag ville ha det. Vi gillar olika brukar man ju säga. Och jag tror att det måste gälla även i äldreomsorgen. Och det offentliga sviker med tycker jag, det är att man inte vill definiera tydligt vad det offentliga åtagandet är. För man måste ju ha klart för sig att den som betalar är den som kommer definiera vad den vill betala för. Och när det är den offentliga penningpungen så talar den om vad den vill betala för. Men det är ganska oklart för medborgarna vad detta innebär. Vad är det jag får för den här offentliga pengen egentligen? Vad är det som ska ingå? Och så använder man då begrepp som skälig levnadsnivå. När man skärper till och säger värdiga livsvillkor. Allt det här, ja, vem är det som definierar? Ja, det är inte den enskilde som kommer få rätten att definiera detta. Utan det är alltid det offentliga. Och då får de faktiskt vara skarpa nog också att göra det. Den här frustrationen har ju för mig lett till att jag lämnar då politiken och går in då på Silver Life. Där vi jobbar för att bygga framtidens äldreomsorg kan man säga, boendekedjor där du ska kunna flytta in som frisk och leva livet ut med vård och omsorg som ska kunna följa dig under den här processen. Och då kan jag ju se, jag tänker på den här frustrationen att här har vi privatiserat men inte blev det så mycket effektivare utav det. Och det är ju därför att det offentliga har ju beställt exakt det de själva har gjort. Och det kan göras då till en lite lägre kostnad än vad det offentliga själva har lyckats göra. Men vi har ju inte fått någon innovation. När jag sitter och läser de här avtalen som styr den verksamhet som jag nu bygger upp, den är ju detaljstyrd. Det står tydligt hur ofta man ska få tvätten tvättad, hur ofta det ska duschas. Det var något förfrågningsunderlag där det stod att man ska gå på konditori eller motsvarande om cirka 3 timmar, minst en gång i månaden. Alltså så mycket utrymme finns det för entreprenören att i samråd med den äldre själv avgöra vad den vill ha och vad man kan tillgodose. Så att vi är långt ifrån den här slappa marknaden, som man säger så här, där det finns massa pengar att göra och man kan snåla in på dem. Så det är otroligt hårt definierat. Jag tycker att du har väldigt spännande delar i det här hur finansieringen ska gå till. Jag tror definitivt att det är så här att det offentliga måste tydligare offentliggöra vad som ligger i pengen som det offentliga tänker betala. Och det ska naturligtvis räcka det som idag stipuleras som skälig levnadsnivå. Det finns ingen anledning att backa i detta. Och skälig levnadsnivå kommer också per definition att förändras lite sakta men säkert i takt med att levnadsstandarden i övrigt ökar. Och det måste det offentliga kunna leverera. Men sen måste man hitta lösningar för att just få det olika. För vi definierar inte allting lika heller vad vi vill ha. Någon prioriterar boende, att man vill ha en fin utsikt och bo flott och så. Någon annan kanske prioriterar matkvaliteten eller någon annan att man får komma ut mycket. Det finns många olika saker man vill välja. Och där tror jag att det måste man kunna då ha som tilläggstjänster. Men det viktiga är ju då att man börjar med att definiera det offentliga. För annars är det ju risken att man sakta men säkert att det bara blir tilläggstjänster så att säga. Att den offentliga pengen inte kommer räcka för att tillgodose behoven hos de som faktiskt inte har ekonomi att själva finansiera sin äldreomsorg.
Sen skulle jag bara säga det här om anhöriga, för den diskussionen är ju alltid väldigt det här att anhöriga gör mycket och så. Jag skulle vilja säga så här, att upplevelsen som jag har sett inom, när jag var verksam som politiker och såg äldreomsorgen från det hållet och hade kontakt med anhöriga, det är ju inte så att folk måste ta ledigt från jobbet för att se till att mamma får duscha. Eller får det handlat och så, utan det sköter offentliga. Men sen är det här samtalet, att finnas nära, att kunna diskutera, prata om livet, reflektera och så. Där har anhöriga en roll. Och då skulle jag vilja sticka ut taken och säga att jag tror faktiskt inte att några offentliga system i världen kommer kunna avlasta oss från våra medmänskliga åtaganden. Utan de kommer vi ha. Vi kan inte tro att en betald personal som har, ska besöka 20 på dagen kommer kunna ha det kvalitativa samtal som man som äldre reflekterande person vill ha. Utan där är det nära och kära som kommer vara tvungna att finnas nära och tvungna. Jag tänker att det är lite av att vara människa, det är att också att känna sig behövd och ibland bli lite stressad av att man både har barn och jobb och en äldre släkting som vill prata. Det är lite dilemma som vi har som människor och det tror inte jag att några offentliga åtaganden kommer kunna avlasta oss faktiskt. De medmänskliga nära relationerna kommer vi vara tvungna att ta på oss själva som ideella människor. Jag ska strax låta Johan kommentera kommentarerna. Men jag tänkte börja fråga dig. Alltså den här diskussionen just om systemskifte börjar ju dyka upp mer och mer. Den här Reinfeldt-effekten, den här boken som kom för några veckor sedan, pratar om att det här redan har inträffat. Att vi redan har ett helt annat system idag än vad vi hade för 10 år sedan. Malin, du som ändå är i den här branschen, är din upplevelse att den här bilden av att kan ni sälja vilka tilläggstjänster ni vill? Är det så att det liksom är upp till företagen att erbjuda det de vill och att människor generellt sett också har möjlighet att köpa de tjänster som de vill ha? Nej, men det där är också roligt för man säger så, men det här är ju redan fritt fram. Ja, inom hemtjänsten skulle jag vilja säga, så de RUT och hemtjänst, jag tror ju att det här kommer ske en förflyttning också. Det som ingår i hemtjänst idag kommer mer och mer utföras av RUT-tjänster, alltså basalstädning och handling och så. Däremot omvårdnad, dusch och lägga om sår och annat, det kommer ligga på hemtjänst. Det krävs ju vårdpersonal för att sköta det. Där finns det en ganska stor möjlighet för företag att sälja tilläggstjänster och för människor att köpa dem. Men när du har blivit så dålig så att du behöver ett vård- och omsorgsboende, då är det precis som att nu så försvinner alla olikheter och preferenser och allting. Nu är det här vi har att tillhandahålla. Och där är det minimala, jag kan säga det att Nacka till exempel, som är då kanske en förgrundskommun vad det gäller pengsystem och frihetssystem och så, de har ändå i sitt förfrågningsunderlag att ska du bedriva äldreboende i Solna och eller Nacka och sälja tilläggstjänster så måste den kommunala nämnden i Nacka godkänna detta. Och jag menar, i vilket annat sammanhang skulle vi ställa krav på att en säljare och en köpare inte får göra upp en affär utan att en offentlig aktör ska godkänna det? Jag förstår ju naturligtvis principen, det är för att de är rädda att man ska ta betalt för något som man redan har betalat i dygnsersättningen. Men då ska man komma ihåg, i dygnsersättningen så står det då till exempel tvätt en gång i veckan. Är det då rimligt att man kanske får betala extra för att man kanske vill tvätta oftare eller sådär? Och det måste man då få godkänt från den kommunala nämnden. Så att det är inte så att vi har öppnat en marknad, det tycker jag inte. Nej. Vet du, förlåt Johan, jag tror jag ändrar mig. Vi har så kort om tid. Du får försöka baka in det sen i diskussionen. Ja. Jag skulle vilja släppa in Johan då kring den här diskussionen om behovsprövning och i vilken mån det offentliga kan vara liksom så pass responsivt. Det har ju varit en hel del rapporter nu kring till exempel det här med att man använder sig av RUT-tjänster i större. Att man istället för att man söker en biståndsbedömning för att få hemtjänst exempelvis. Ser du det som ett uttryck för att det finns en sån frustration? Och vad kan det offentliga i så fall göra? Alltså jag tror ju att RUT är en tilltalande modell, en enkel modell. Och det är någonting som vi kan använda oss av. Men vi måste komma ihåg att den är riktad till och mot personer, grupper som har en relativt stark ekonomisk grund fortfarande. För mig är det liksom den här, alltså vi kan inte lägga över, att tänka att vi lägger över delar av det som vi då ändå anser ska ingå i omsorgstjänster till en inom en ram där du är tvungen att ha en viss inkomst för att ens kunna utnyttja det här, så innebär det i sig en skiktning. Sen kan man ställa frågan, vi diskuterade det här senast igår på LOs välfärdspolitiska utredning. Så här, ja, men här är tilläggstjänster ett problem eller inte? Vi finns ju Silver Life har jag brukar jag prata om när jag är ute. Mm, det gläder mig. Ja. Du är inte där och hör. Men sen finns ju också den här nya tjänsten som heter Kids to Home, som är en barnomsorgs
franchise, om jag förstår det rätt, där vi också den här blandfinansieringen, att kunna kombinera säga, barnomsorgspeng med RUT-avdrag. Det stora problemet, förutom att det är liksom en grundskiktning, det stora problemet infaller ju när resurserna inte är tillräckliga så att säga, för att upprätthålla en hög och god jämn välfärd. Det kanske inte är lika stort jämlikhetsproblem inom barnomsorgen än, ska jag säga, för att där har du en liksom hög täckning, hög tillit, väldigt liksom, man har byggt ut mycket. Men när resurserna från början är små och vi har en, alltså för mig var då boken väldigt tydlig, bra, för att vi har en diskussion om RUT där att nej, men vi kan, men det är bara att toppa upp lite grann och det är lite så här extra inflytande och så vidare. Men så läser jag din bok och då är det, så säger du, det är ett markant ökat RUT-avdrag. Vi behöver öppna upp, vi behöver föra över stora delar. Vi ska varför inte kunna köpa en eller hyra in en sjuksköterska, om jag minns rätt, för ett RUT-avdrag. Ja, det finns ju alltid risken att, alltså hur behåller vi den höga jämna kvaliteten i de offentliga tjänsterna? För det är ju så att säga våran utgångspunkt. Vi tror att det är väldigt, väldigt viktigt. Och det finns en stor risk att det offentliga backar. Sen kan jag hålla med om, alltså det här, och jag har inget riktigt bra svar på det, för det finns så många olika ingångar, men det här med hur SoL fungerar, att det är den här gummibandslagen och att det är för stora regionala skillnader. En lag som har fungerat väl när vi har, så att säga, när vi har kunnat putta in ganska mycket pengar i systemet, men som så att säga drar tillbaka när budgetrestriktionerna blir stora. Vi finns risken då det här. Alltså, att förstå att man, att så att säga, när man definierar det precis, ja, dels kanske då får vi den här så lika för alla, alltså den här likheten som vi ena sidan då vill inte komma in i. Och det vill säga att det handlar inte, att en gemensam finansiering och en offentligt ansvar handlar inte om att det ska vara likadant för alla. Den kopplingen är inte för mig självklar. Utan att det kan finnas mycket väl utrymme. Alltså en individualiserad omsorg behöver inte gå på tvärs mot en, så att säga, en gemensam finansiering. Men så att säga, det här med att definiera tydligt och klart, ja, då finns ju risken då att man sätter ett, alltså vanligt att det blir ett golv snarare än möjligheter till. Och idag skulle jag vilja säga att det är så för alla. Ja. Det är det som är grejen. Då skulle man vilja öppna upp så att... Johan, du skriver i din bok Exit städning som ett exempel på ett område hur man skulle kunna avgränsa det offentliga uppdraget. Ja. Att det här är någonting som man måste diskutera i samband med en äldreomsorgspeng. Att man måste börja definiera tydligare än vad som är fallet idag med dagens system. Vad man faktiskt i praktiken har rätt till. Mm. Alltså inte bara de här allmänna utfästelserna. Tror du att det skulle kunna vara ett sätt att öka attraktiviteten för omsorgspersonal till exempel, som är ett av äldreomsorgens stora problem? Och den andra frågan är, kommer det räcka? Alltså som ett svar på finansieringsproblemen. Ja, jag ska vara väldigt kort. Jag tror att det finns säkert en del publikfrågor som vi har begränsat tid. Men jag tror att den dag man verkligen tvingas definiera vad ingår i det offentliga paketet. Och idag har vi ju en situation där man har, som sagt, vissa gummiparagrafer. Vi har allt fler domstolsprövningar där man driver den här saken i domstol. Och om man nu får ett 40-tals perspektiv här, det kanske jag har här för att anknyta vad Johan nyss sa. Det är kanske lätt att se det så. Att, jag tror att står 40-talisterna inför valet att ständigt driva en timmes mer eller mindre utevistelse vad det är, i domstol, eller att på något sätt själv kunna ha förfoga över de här resurserna, så tror jag nog att man väljer att slippa gå ständigt processa i domstolen. Det tror jag är en viktig värderingsskillnad som kommer att uppenbara sig. Har man ett antal tjänster som någon annan kan göra lika bra eller bättre än det offentliga, till exempel städning, då är det väl naturligt att ska man precisera vad ska verkligen vara, om man skalar löken lite här, vad ska finnas kvar så att säga, som är vitalt. Och då är det väl så att det finns en del olika tjänster som kan ersättas av andra aktörer än kommunen, tror jag. Så att, jag tror att vi kommer få en sån diskussion, men än så länge så skyr ju de politiska partierna
eller systemets ägare absolut den här diskussionen vad ska finnas med i paketet, så att säga. Det är ju väldigt känsligt. Vi vet ju, Socialdemokraterna i Östergötlands läns landsting försökte ju för en del år sedan definiera vilket var ett djärvt grepp. Vad ska ingå i den offentliga sjukvården? Vad skulle man kunna välja bort? Ska man få födelsemärken? Ska det täckas av och så vidare av offentliga sjukvården? Och det slutade ju då med förskräckelse, för det blev ju omedelbart en upphetsad diskussion om nedrustning och dråpslag och sådana saker. Och var och en som ställer sig upp och säger detta, politiker riskerar ju att få den här kritiken. Alltså att det här behöver nog inte ingå, då är det nedrustning. Så att det kommer nog dröja ytterligare en stund innan den diskussionen kommer. Så att, men den är väl oundviklig på sikt, tror jag. Får jag bara säga en liten kort? Jag bara tänker, alltså den här regeringen har ju förtjänstfullt enligt mitt sätt att se det då genomdrivit valfrihetsreformer. Men om man tänker efter, vad är valfriheten egentligen? Den är extremt minimal. Det är om det står Vardaga eller Solna stad på dörren. Det är egentligen den valfrihet som vi har. Jag är ju väldigt tilltalad av det här systemet, nämligen att biståndsbehovsprövningen kanske skulle utfalla i en peng istället för i en dusch, om ni förstår vad jag menar. Sen kunde du få använda den hur du ville, och då skulle vi också få en marknad som mycket mer möter efterfrågan. För att jag tror till exempel sammanhållen vård om de mest sjuka äldre, det vill alla ha. Man vill inte springa på 1000 ställen. Men nu har beställarna bestämt så tydligt precis vem som ska göra vad och hur det ska göras. Sen då har man fått valfrihet att välja vem som ska göra det. Det är den valfrihet vi har. Men vi kanske vill ha någonting helt annat. Och jag tror att vi otvivelaktigt måste röra oss i den riktningen. För det finns en frustration, trots att äldreomsorgen är så bra som vi alla kan konstatera att den är. Så finns det en frustration, därför att man har nästan inget handlingsutrymme alls när man väl är i vårdbehov. Johan ser skeptisk ut. Nej, jag sitter faktiskt och tänker så här, fan, vi vill ju samma sak. tror du eller ej? Jag blev lite orolig där över alla ampla lovord. Ja, det måste finnas någonting. Jag kommer inte så långt. Nej, men just alltså, det som jag hör er vända er emot är just detaljstyrningen, behovet av att liksom totalt kontrollera den upphandlingsförfarandet som liksom sätt fast ramarna ohyggligt snävt. Men ändå så har vi ju alltså den här då hör jag er säga, i mina LO-öron hör er säga så här, vi vill ha ett brott med den new public management-regim, med den typen av styrningsprocesser som har varit det rådande sen 90-talet och framåt, som ju har tvingat fram, alltså med underledorden av valfrihet, av konkurrens som skulle driva ökad kvalitet, kanske till och med jämlikhet, vem vet, eller inte, inte alls har lett till de målen som man ville ha. Vi har fått en ökad marknadsandel, så att säga. Det har hänt. Det här innehållet i omsorgen, nej, men den har ju blivit otroligt styrd. Och där, det är ju där vi står nu. Jag tycker att vi har tagit väldigt, väldigt lång tid på oss från vänster, eller kanske de som inte är marknadsgivare på samma sätt, att faktiskt också ta den diskussionen. Och det är ju otroligt spännande att stå här och tänka att, ja, men vi vill, alltså den här, att komma bort. Men då måste man från... gilla olika. Det är det men olika. Nu tror jag att vi ska släppa in för publiken, och det blir oerhört kort. Det blir ungefär 3 minuter. Så det får inte bli några långa utläggningar. Våra livshistorier kan vi berätta efteråt. Men om vi har några konkreta frågor till panelen, så är ni varmt välkomna att ställa dem. Nej, vi har avhandlat allt. Det fanns ändå. Jo, titta här. Här har vi en. Viktor. Jag bara undrar, hur kan man förena, för att anledningen till de här detaljkraven, det är ju för att kunna vidta åtgärder ifall tjänsterna inte fungerar. Det är ju på något sätt dit utvecklingen har lett. Så finns det något sätt att kombinera att man både kan vidta åtgärder mot utförare som inte sköter sig, även om de är en minoritet, samtidigt som man ska kunna lämna det fritt för brukarna och en stor anpassning efter brukarnas behov? Jag tycker det är en bra fråga, för det är ju själva klurigheten. Hur följer vi upp då och säkrar den svårt demenssjuka? Hur får den det den ska ha? Jag tänker med det här som man pratar om certifiering. Det är klart, när det gäller, det är otroligt hårt specificerat i hälso- och sjukvårdslagen och socialtjänstlagen vad man har rätt till på något sätt.
säkerhetsfrågor, sjukvårdsfrågor och så. De ska definitivt kunna garanteras. Men sen måste det vara, sen måste man överlåta, där pratar vi igen om det här med personalen, där måste man kunna överlåta åt ett samtal. Man måste kunna betro även sjuka människor att kunna tala om man vill gå på promenad eller om man vill duscha eller vad man önskar göra. Jag tror att den här bilden av att man liksom är helt omyndig att fatta sina egna beslut, det är man ju förvisso i vissa väldigt utsatta situationer, och där måste det finnas en kontrollsystem, och där har man inspektionen för vård och omsorg till exempel som skulle kunna garantera den nivån. Däremot finliret tror jag det är någonting som måste regleras på något vis i det civila mellan den enskilde och utföraren. Men visst, det där är haken. Vem tillsynar vad? Idag kan man säga att vi lägger enormt stora resurser på att vi tillsynar allihop. Alla kommuner springer runt och tillsynar, inspektionen tillsynar. Mm. Det är också ett resurslöseri på ett sätt. I rädslan i att göra fel så detaljreglerar vi och sen följer vi upp. Och det kanske inte är där resurserna behöver egentligen. Är ni nöjda? Eller hade ni någonting att tillägga? Nej. I så fall så får det bli en kort fråga som ni får svara i ett ord. Och det är, kommer det bli en utredning om äldreomsorgens finansiering under nästa mandatperiod? Johan? Ja, det tror jag. Motvilligt. Ja, det tror jag. Malin? Jag vågar tro det. Det kom ju en äldreutredning nu som känns spännande som Socialdepartementet har satt igång. Men där plockade man ju just ut finansieringsdelen. Och det tror jag var helt enkelt. Därför det var lite för känslig tidpunkt att börja diskutera den frågan. Men i början på en ny mandatperiod så tycker jag det finns alla förutsättningar för att våga prata om även det svåra. Det var mer än ett ord, men det var ett bra svar. Stort tack till dig. Får jag börja säga, det var ju dessutom, så vitt jag förstår, makabert nog Moderaterna som i sista sekunden plockade ut finansieringsdelen som uppenbarligen var allt för känslig, och det sände väl en del signaler var förändringsmotståndet finns idag. Avslutar vi med en känga, det gör vi ibland här på Timbro. Ni får ha en trevlig dag, tack så hemskt mycket för att ni kom allihopa, och tack till panelen. Tack.